Albins låda har mössa. It's a cap. Albin har också mössa. Ja, det har jag. Fan vad tror jag med. Otroligt. Han kliar i nacken nu då. Hårt tillslag. Kör lite släp på grejerna alltså. Reagera på lite fart. Eller det de vill inte göra. Om de inte reagerar på att man står still och gör en jävla min. Känns det som att de måste pigga på att följa efter direkt. Ugg, jag drar givetvis bort när vi börjar filma. Det är ju kameraskygga gösa, vet du. Och skit bakom spakarna. Bygger. Jag reagerar så bra på stora beten på de här djupa liksom. Det brukar vara så att de i alla fall är nyfikna. Det är ju fullständigt jäkla. Ja. Inte ja, rätt, men det är svårt. Ja, idag är det inte lätt alls. Fan, den där ser grym ut. Ja, den där är fin. Bara han kan liksom. Tycker om den här jiggen liksom. Det är bara en som har riktiga jiggar i den här båten. Byggare Bob. Bygge. Jag skulle ju släppa på den som är under. Nej. Inte en jävla chans. Kan inte det. Men jag har ingen fullträff på honom nu ändå. Nej. Ett jävla fyllo som kör. Ja, ja precis där. Då har han inte det. Han rör på sig som fan. Han försvinner liksom ur bild. Det är du som backar för fullt. Fan, någon gång ska väl du lära dig här också, Albin. Ja, jo. Tack. Nej, det kommer inte med på någon film. Det kan jag nästan lova. Men bara nästan. Så ja. Gida. Försvinner bort, alltså jag måste ju ta av mig.
helt jävla obrydd alltså. Riktigt i stöten idag? Nej. Definitivt inte. Nej. Närmare så där kommer man knappt. Närmare kan man ju släppa jiggen. Närmare och prova fiska på fisk kommer man ju. Är en som är lite intresserad där eller? Jag tar lite. Där. Hädan färd. Det var ju ingen bra träff ändå. Det är eller släppa ner trenden ner. Hugg då för i helvete. Alltså de vill ju verkligen inte ha mina grejer alltså. Albin på jakt. Tar vi jakten från början till fångad fisk här nu då? Nyllet på den i alla fall. Gött. Men han vill ju liksom inte vara kvar. Nej. Kommentar. I med björnen sjön. Fullback. Ja. Glunk.